död. Men vi riktar också krav. Vi riktar krav på den eritreanska regeringen som håller den svenske Dawit Isaak fängslad. Vi riktar krav att Dawit Isaak ska friges. Vi riktar också vår ilska mot den etiopiska regeringen. Den etiopiska regeringen som har fängslat oppositionsledaren Birtukan Mideksa. Birtukan är fängslad i Addis Abeba under vidriga förhållanden. Hennes mor säger att fängelset som Birtukan sitter i, det är som en grav. Mötesdeltagare, jag tycker att det är lite tråkigt att ni som skriker, ni kan ha synpunkter på mig, men det är svårt för dem här fram att lyssna. Så om ni kan ha lite respekt för mötesfriheten, så tror jag vi alla skulle tjäna på det. Demokratin tjänar på det. Tycker du att det var en del i publiken, så det var en del i publiken som buade åt dig? Ja, men det var, jag tror att jag såg en grupp som stod där och som inte är en grupp som normalt går på våra demonstrationer, tror jag. Och det är klart det är tråkigt att de förstör demonstrationen, förstör mötet för de som vill lyssna. Det här uppropet som över 30 stycken fackliga ledare har skrivit på, där de kräver att både du och Mona Sahlin ska avgå. Jag tycker att jag vill väldigt gärna träffa dem. Jag känner ju Dennis Bäckman, så att jag tänker att jag ska kontakta honom och träffa dem. För att jag tycker att det är viktigt att förstå var i kritiken består. Någon gång under hela den här, under hela de här turerna funderat på att avgå som LO-ordförande? Nej, men det är klart att jag kan inte stanna kvar om jag inte har förtroendet hos de som har valt mig. Och då är mitt första, det är ju att pröva det hos styrelsen, och styrelsen har väldigt tydligt alla enigt sagt att du har vårt stöd.